jag märker att det är, vare sig jag gör det medvetet eller omedvetet, så dras jag till det vackra. Jag vill återge det även vackert. Jag tror mig vilja hitta essensen av någonting. Jag är landsortsbo. Jag växte upp utanför Mjölby i Östergötland. Jag hade urbana förväntningar, tror jag. Tror jag visste väldigt tidigt att jag skulle hålla på med någonting konstnärligt. Och det, som barn, jag höll alltid på att teckna. Och jag kom till Stockholm och gick på Konstfack en period. Och sökte sen till Dramatiska institutet och kom in som scenograf. Och var helt säker på att det var det jag skulle hålla på med. Men under skoltiden så började jag jobba extra som modeillustratör för svenska tidningar. Och jag märkte att det här passar mig. Det här är jätteskojigt. När jag var klar med min utbildning på DI så hörde Hennes & Mauritz av sig, H&M. Och på den tiden så gjorde de tecknade annonser. De satsade på mig och jag började göra illustrationer som de använde som annonser. Och det var så tätt med deadline så jag lärde mig verkligen att jobba fort och bli klar. Och det var en väldigt bra skola för mig. Och så förstod jag hur internationellt mode är. Det nås ut till hela världen väldigt snabbt. Och det, på något sätt det passade mig. Och sen så tog det här med modetecknare. Det blev så småningom det jag valde att hålla på med. Mina teckningar hamnade i internationella tidningar och då tog jag också beslutet att jag skulle försöka själv bli. Jag flyttade till New York 1979-80 och har bott i New York sedan dess. Jag hamnade där och kände mig att det var, som sagt, var många som hade kommit till New York av samma skäl som jag. Och att vi var just från hela världen och alla på något sätt kunde dra sitt strå och bidra. Och att det var den känslan. Alla, man kände sig delaktig väldigt snabbt. Jag tror att jag också upplevde att de här, alltså att kreativa världen där är väldigt stor och den är mångfacetterad och det finns oerhörda mutationer och kulturer och subkulturer och att det inte bara är en sak som gäller heller, att det var lager och av allting. Och mode inflätat i allt detta på något sätt. Just de här åren sen tidiga 80-talet var väldigt mycket möten mellan konstvärlden och modevärlden och andra världar också, men låt sig förenkla det till konstvärld och modevärld möts, och så fanns det inslag av de här mötena skedde ofta på natten. Det var klubbvärlden också som var väldigt viktig del av kulturen faktiskt. Sen visade sig att jag är inte alls en sån person. Jag vill bara vara en iakttagare. Jag är inte en deltagare, insåg jag, men jag var närmare det jag ville se och ville iakttaga. De här kontakterna jag hade på något sätt lyckats skapa här, även när jag bodde kvar i här med vissa modetidningar, internationella tidningar, var förutsättningen för, förstår jag nu efteråt, att jag hade liksom fått en viss exponering, men jag tror inte jag förstod att det var bara en liten smak på någonting. Det var mycket som återstod att göra, men jag tror att det gav mig tillräckligt courage för att ta de här tidningarna under armen och åka väg och visa och presentera mig och vilket också var väldigt vanligt i New York. Man var tvungen att på något sätt säga, nu är jag här, det här gör jag, behöver ni mig? Eller jag är inte ens det, utan jag vill vara med. Ja. Och man är väl, alltså en viss naivitet som gör att man vågar göra sådana här saker och kanske en viss överdrivet självförtroende, eller jag vet inte, men jag förvånar att jag gjorde det. Men det tror jag att jag lärde mig väldigt snabbt, att jag här ska jag uttrycka mig i den här, ska jag hitta en plats så måste jag hitta mitt eget sätt mitt sätt att tolka mode och det kom så småningom. Men det här är inget som sker över en natt heller. Du måste ju få möjlighet att pröva och
och göra misstag och förbättra dig. Och jag var nog väldigt otålig också. Och jag som sagt var, ville vara med. Jag ville bara vara med. Det är porträtt av kläder snarare. Modellen är budbäraren. Hon visar mig kläderna, men hon i sig, det finns inga ansiktsuttryck riktigt i de här skisserna eller teckningarna, målningarna. Det ska kläderna få vara, det är de som ska uttryckas. Men det är många komponenter i det, att återge, som sagt, vad en designer har tänkt. Och jag vill att man ska uppleva kanske känslan av hur det här fungerar i rörelse och på en kropp, naturligtvis. Mitt sätt att återge kläder också, kanske just det här, dels att man förenklar, men också inte spendera allt för, alltså det, jag vill också vela att det ska ha någon kvalitet av skiss, att det är någonting som är, det är ögonblicket, att det är inte fullständigt färdigt och avslutat kapitel, utan så här är det tänkt, så här kan det se ut. Men sen kommer något nytt, något annat. Det är inte en total avslutning. Det är del av en förändring snarare. Så kan man också se på mode. Att det är, vi vet att det kommer något nytt hela tiden. Jag har nog försökt att analysera många gånger vad det är man återger. Och det är, som sagt, en annans design eller någons design. Men det är också tiden. Och att tiden är med har varit så otroligt fascinerande för mig. Varje gång jag gör en modeteckning så finns det nog en del i mig som säger, fall inte bara för tiden eller nuet. Tänk också, det här ska du stå för imorgon också. De här kommer ifrån ett uppdrag jag gjorde för ett mycket känt företag som heter Tiffany Company, som är kända framförallt för smycken. Det är också känt för sin en speciell blågrön färg som de använder. Namnet Tiffany finns med i en känd film som bygger på en känd roman som heter Breakfast på Tiffany, som har blivit en ikonisk film med Audrey Hepburn. Men associationen till filmen, till Tiffanys historia, har jag använt mig av. Mode i sig bygger så mycket på visuella lån, nedärvda visuella lån. Som vi alla kan tillåtas läsa in och associera. Och med hjälp av akvarellen också så har det fått ett lite eget uttryck. Som du ser här med klänningen som man ser i, som är väldigt transparent. Den här kvinnan som går här med hatt och har jag ofta velat använda mig av som exempel på hur mina modeteckningar kan komma till. Det finns ett begrepp, elegans, som kanske inte är så självklart i konst och kanske inte ens i mode längre. Men för mig är det ändå någonting som finns, som vi kan se och ana. Här kan vi se elegansen i själva rörelsen, hennes självklara gång. Hur kläderna också rör sig elegant. Men det är också förenklingen som jag gärna vill åstadkomma. Att det är också akvarellens elegans som är med här. Och sen vill jag ju att ett träd ska vara elegant också. Och det är det ju. Det är ju egentligen, naturen är ju, slår ju ut allting. Det är ju, behöver inte anstränga sig för att vara elegant. Sen hände ju detta fruktansvärda under 80-talet som drabbar min värld och den professionella värld jag existerade i. Och jag talar naturligtvis här om AIDS-epidemin som härjar. Och jag måste hitta ett sätt att förhålla mig till det här, att man är plötsligt omgiven av sjukdom och död på ett sätt som jag inte kan inte relatera till någonting annat. Att en industri och en värld och en kultur som normalt bara har ansetts väldigt materiell eller ytlig och fåfäng blir engagerad i stor problematik och en kris och
och blir aktivist och blir tvingas att agera och bidrar faktiskt väldigt mycket med att få in kunskap och pengar och det här såg jag framför mig och var omgiven i städer som New York, men även Paris och London. Det är det som utlöser det faktum att jag vill expandera eller uttrycka mig mer än bara via vänta på en modebeställning att göra modeteckningar. Jag vill hitta något annat sätt att uttrycka mig och som kanske tangerar komma närmare någonting mer existentiellt. Och jag tror aldrig jag hade tänkt i sådana termer tidigare, men plötsligt var det som ett stort behov att hitta något annat språk också. Mitt sätt att dela med det här, det var att jag började göra porträtt av vänner och även naket och tangera homosexualitet och död och svårare grejer än mode. Det får så betydelse för mig och jag märker att jag kan fylla på med annat än vad jag kan när jag gör mina modeuppdrag. Det är grader av närhet kan vi säga, men jag tror att jag har velat komma nära varje gång jag gör ett porträtt. Så har vi syrran, Solveig, Chris, Eja, pappa, mamma. Precis som när jag tecknar mode eller så vill jag hitta essensen. Jag vill hitta det som är, jag tycker är kärnan. Några av de första porträtten var faktiskt att porträttera framförallt kvinnor som jag haft att göra med i mitt arbete med mode. Och det här är bokstavligt talat min anledning till att jag har kommit igång och jobbat med mode. Det är ett porträtt av Grace Coddington som är redan vid den här tiden var en oerhört inflytelserik och viktig moderedaktör. Hon var den första som lät använda sig av mina teckningar för brittiska Vogue. Det här går tillbaka till 78. Hon tittar på oss och hon ser och hon har sett. Den här bilden tyckte jag var bra att få med i det här sammanhanget som på något sätt blir någon brygga mellan mode och porträtt. Här har vi ju inte ett ansikte. Ändå vet vi, tror jag, att man vet att det här hålet i mitten ska vara ett ansikte. Närvaron av ett ansikte hoppas jag finns. Jag tycker det finns. Det blev en mystisk bild. En blandning av ett porträtt som inte finns. En sjal och en abstrakt form. Alltså det börjar ju med att jag tycker att jag har haft med kroppar att göra så mycket med. Att det är kropparna som bär upp mode och visar kläderna utan att jag egentligen ägnat en tanke åt kroppen i sig. Och den är bara med som en lika väl, ja, det är en struktur som finns under som håller upp kläderna, men naturligtvis tar man bort kläderna måste jag ge en ny fokus åt kroppen. Då är kroppen huvudtemat. Det blir mänskligare, du närmar dig något existentiellt och en viss annan dimension kommer till när man är intimare. Numera bor jag ett par timmar utanför Manhattan och där jag har min studio och där har de här senare motiven kommit till. Där jag haft tid att ta in naturen på ett helt annat sätt. Men det är också att knyta ihop, det är ändå, jag växte ändå upp på landet och min urbana erfarenhet har kanske inte nått sitt slut, men jag har fått smaka på det och jag har mindre behov av det. Men det är vårt universum, alltså det vi har människor omkring oss och vi har natur omkring oss. Det är väldigt basalt egentligen. Ett ständigt utforskande och ett ständigt mysterium.
så stort så att jag inte ens, så jag håller mig till en sten eller en gren eller en gran. För det är både så nära och så och enkelt, men också så stort och mystiskt och märkligt. I det här arbetet med akvarell så har det, som jag mest har använt akvarellens förmåga att vara väldigt skir och genomskinlig och som har varit naturligtvis väldigt tacksam i mina modeteckningar. Det tog säkert ett tag för mig att hitta ett sätt att använda akvarellen och samtidigt uttrycka den tyngd som jag ville att den här stenen ska återge, som den faktiskt har. Att den flyter inte omkring, utan den ligger där för evigt. Mitt sätt att arbeta med akvarell är också att jag vad jag än gör så måste jag naturligtvis kontrollera tekniken. Men jag måste också låta tekniken ha, det finns ett inslag av slump eller tillfällighet som jag också vill inkludera i processen. Och det är inte alltid det fungerar. Men det är en oerhörd balans mellan kontroll och brist på kontroll. Det är också att man måste jobba ganska snabbt, vilket passar mig. Det är fascinerande. Ibland otroligt frustrerande naturligtvis när slumpen tar över och kontrollen försvinner. Att skapa är att arbeta. Det är inte att man går omkring och plockar inspiration så här, utan du måste också med disciplin göra saker och då har det blivit de här grejerna som jag har sysselsatt mig med, så att säga, och mer konstigt än så är det liksom inte. Alltså egentligen, jag klår ju upp mig själv varje gång jag jobbar, men jag tycker också det är jävligt kul, alltså. Det är ju roligt att hålla på, och det är det jag egentligen vill att folk ska förstå, att man är, det är roligt att få göra det man vill, fast det är jävligt. De har vuxit snabbt, har en känsla av, och inte hunnit grena ut sig, utan de växer tätt och strävar snabbt uppåt. Så vad jag ser är de här nakna stammarna, och varje stam för mig är en skönhet i rörelse och linje, och det blir ständigt nya kombinationer av de här eleganta sträcken i naturen. Kanske mer än någonting ett sätt att arbeta med komposition, och jag vill att man ska förstå att det här är träd, men samtidigt vill jag också att man ska se en det abstrakta mönstret. Jag börjar spendera mer tid i mitt hus utanför New York i Long Island. Så jag blir påmind om den här magnifika skapelsen, hur vackra de är. Det har också varit ett intressant möte med akvarellen som har på något sätt hjälpt mig att ge de här djuren lite liv. Det blev mer porträtt än vad jag hade räknat med. Att de tittar på oss och kanske vädjar, kanske med en viss sårbarhet, en viss rädsla. Jag tycker livet och allt omkring oss är gudomligt och mystiskt och en gåva. Men sen kommer så mycket annat inslag också. Men man vill bli påmind om ibland, tycker jag, bara att en gren, en vacker linje.